Ey Mor.
保育園みたいな、そういうのが入れていいと思うね。もう一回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 Jag kan inte vara sån där som jag var som sitter nu till mitt hjärta. Det är en till sitter på morgonen. Det kan vara sån pojs mot tre år. Det är en kunna på något sätt. いいのだろうなんてね。よし、そんなに、それ見てますか。どっちかがセットね。ルーシンちゃんに来たきに。ルーシンちゃんに来たきに。
löytäisin vielä oikea bussi vaan. Niin se tulee tuon mukaan 5 minuutin kuluttua. Joten tota niin joo. Box on the ihan kohta ohi. Nyt tuli 5.3 tähän. Thank you.
Uno más costo.
buat saya waktu video tu. Mungkin kita tu kami tak pilih tu. Ini tu, saya buat video saya. Saya nasib saya.